Jag såg den. I natt du ser till minus 4 grader. Imorgon tätare moln i norr och tunnare moln i söder. 7-10 grader. Det är minus 9. Den månadsidan västlig. Så den månadsidan är vetraffor. I eftermiddag tillfället en del sol. Annars molnande och ikväll passerande snöfall. Så följs av huvud av snö och kväll snö i norra landskapet. Östervik i moln sydvästlig. Norra norra sig. Ikväll molnande i västlig från norra. Jag vet inte. Annars är det 26. Vi har en sydvästlig.